Glykolys, det betyder att glukos spjälkas. Det kan du se på ordet ”glykolys” här. ”Glyko” för att det har med glukos att göra, och ”lys” som du till exempel hittar i hydrolys eller att celler lyserar, och det betyder att något spjälkas eller spricker. Först tar vi och kollar på den här översiktsbilden, så att vi ser var i kroppen vi är någonstans. Kolhydraterna i maten som vi äter bryts ner till monosackarider, till exempel glukos, i mag-tarmkanalen. Glukosen förs så småningom ut i cellerna, och i cellernas cytoplasma sker då alltså glykolysen. Vi tar och skriver lite om hur vi får energi ur maten vi äter också. Polysackarider, alltså typ stärkelse, bryts ner till monosaccharider i mag-tarmkanalen. I kroppens celler omvandlas monosaccharider som inte är glukos till glukos, och sen förbränns glukosen i cellandningen. Och den reaktionsformen har du sett många gånger tidigare. C6H12O6 plus 6O2 blir 6CO2 plus 6H2O plus energi. Vad är det då som händer i glykolysen? Ja, för det första skriver vi här att glykolys, det är det första steget i cellandningen. Glykolys innebär att glukos bryts ner till två pyruvatjoner. Ja, man brukar hellre skriva dem som pyruvat än som pyrodruvsyra, eftersom pyrodruvsyran till största delen är protolyserad i det pH som råder i cellen. Nu får det i alla fall bli lite strukturformler på det här, så att du är med på vad det är som egentligen händer. Glukosmolekylen ser ut så här, i alla fall i ringsluten form. Lägg märke till att det är sex kolatomer i den. I glykolysen klyvs den så att säga på mitten, och bildar två pyruvat som ser ut så här. Lägg märke till att varje pyruvatjon alltså består av tre kolatomer. Den här reaktionsformen är ju inte heller på något sätt balanserad, så vi tar och sätter ett streck över reaktionspilen här också för säkerhets skull. Vi lägger till att vi får lite ATP plus energirika elektroner och H+, från glykolysen också. För att ge dig en överblick över vad som händer i glykolysen ska du också skriva upp den här reaktionsformen. I glykolysen reagerar glukos med två NAD+. Kom ihåg att NAD+, är en väte och elektronbärare som dels fungerar som ett oxidationsmedel, och dels transporterar de energirika elektronerna till någon annanstans i cellen. Totalt två ADP reagerar också med två fosfatjoner, som man ofta skriver ”Pi” på det här sättet. Det står för oorganiskt fosfat eller ”inorganic phosphate” som det heter på engelska. Det bildas då två pyruvat, precis som jag sa nyss. När 2 nad plus reduceras bildas det 2 NADH+H+ plus H+, på det här viset, och av ADP och Pi blir det två ATP-molekyler också. Just det, cellens energivaluta här alltså. Två vattenmolekyler bildas också i processen. Glykolysen är det första steget i cellandningen, och den sker i cellernas cytoplasma. Glykolysen består av tio olika reaktionssteg, som katalyseras av lika många enzymer och då får cellen alltså lite ATP plus energirikt NADH plus H+. Du behöver inte på något sätt lära dig alla reaktionsstegen, utan vi ska förenkla det till två huvudsteg, fosforilering och klyvning av en molekyl som kallas fruktos-1,6-bisfosfat. Båda de där två grejerna ska jag förklara lite noggrannare nu. I det första steget av glykolysen sker det en fosforilering av glukos. Fosforilering, det betyder att ett antal fosfatgrupper kopplas på på molekylen. Fosfatgrupperna kommer från ATP-molekyler, vilket betyder att fosforileringen är en energikrävande reaktion. I glykolysen fosforileras glukos till en molekyl som kallas fruktos-1,6-bisfosfat. Eller ja, egentligen heter den fruktos 16 fosfat men bisfosfat är så väl inarbetat att det är lika bra du lär dig det med. I alla fall, strukturformen för fruktos 1,6-bisfosfat ser ut så här. Den tycker jag inte att du behöver lära dig utan till, men jag tycker att du ska kunna känna igen den i alla fall. Lägg också märke till de två fosfatgrupperna, en här och en här. I steg 2 klyvs sedan fuktosmolekylen. Då får man tillbaka fosfatgrupperna från molekylen, och ytterligare två ATP-molekyler bildas, sammanlagt alltså fyra ATP. Reaktionen är en oxidation, vilket innebär att elektroner avges till NAD+, så att det bildas två NADH och två H+, också. Och kvar blir då alltså två pyruvatjoner, som jag visar med följande reaktionsformel. Och förresten, ja strukturformen för pyruvat måste du absolut lära dig! Det här är alltså i princip allt du behöver lära dig om glykolysen. Men vi ska kolla vidare lite på vad som händer med pyruvatjonerna som bildas i glykolysen. Om det är under anaeroba förhållanden, det är alltså låg syrehalt, och vi kollar på hur jästceller funkar, så kommer det att bli ett överskott på vätejoner. De gör att pyruvaten reduceras till etanal, alltså acetaltid samtidigt som det avgår en molekyl koldioxid. När det är syrebrist kommer det att uppstå ett överskott på NADH plus cellen. Detta gör att etanalen som bildas kan reduceras ytterligare, nu till etanol, och det är precis det som händer när söta frukter jäser, och man kan göra vin och så av dem. Vid till exempel kraftig kroppsansträngning kan det bli syrebrist även i människans muskelceller. Då kommer pyruvaten att reduceras till mjölksyra, något som du säkert redan hört talas om, och kanske upplevt också. Då sker den här reaktionen. Vi har en pyruvatjon här, och vid anaeroba förhållanden kommer halten NADH plus H+, att öka i cellen. NADH funkar som ett reduktionsmedel, och den kommer då att reducera pyruvaten till mjölksyra eller egentligen laktat, som jag ritat upp här. Om det är hög syrahalt i cellen, och det alltså råder aeroba förhållanden, sker istället den här reaktionen. Då kommer pyruvaten att oxideras med hjälp av koenzym A och NAD+. Den här biten av pyruvaten, en acetylgrupp, binder till koenzym A, och det som tidigare var karboxylgrupp i pyruvaten avgår i form av koldioxid. Samtidigt så bildas då NADH. Och det här acetyl-CoA som jag skrivit här, det är alldeles extra intressant. Acetyl-CoA kan nämligen användas i cellen för att tillverka fettsyror och en del andra grejer också. Och så kan acetyl-CoA gå in i citronsyracykeln i mitokondrien. Citronsyracykeln, det är den andra delen av cellandningen. I den oxideras de två kolatomerna i acetylgruppen till koldioxid samtidigt som ytterligare ATP bildas och energirika elektroner och vätejoner avges. Men det får vi ta upp i en annan videogenomgång!